Tjena hoppa och välkomna, ska nu åka till en helt ny video och idag så står jag här med Fabian från Feg Fishing Team. Ja, och ja, det är snöigt som fasen alltså. Det är snö och vi är i våran hemliga sjö här. Ja, och vi ska dra lite gädda så ni får hänga med och jag ursäktar för att jag inte har lagt upp dem på ett par veckor. Men, ja. Idag blir det fint, så nice. Tjena, tjena. Vi har haft riktigt trögt i alla fiskar, eller vad säger du? Jo, fan. Ja. Skittrögt. Inte ett jävla napp alltså. Men jag tänkte visa hur vi riggar en pingshed. Och i det här fallet har vi en jävligt söndersliten pingshed-laban. Ja, och vi ska rigga den med kärloskruv för att ja, vi fiskar ju ganska grunt här, det är typ en meter eller något. Så jag tänkte visa. Vi börjar med att trycka in kärloskruven här i betet. Och jag gillar alltid att hålla den så liksom, för att då blir det oftast rakare än om man håller så. Och ja, sen är det bara, man ska inte trycka här utan det är bara skruva in den lite grann. Det är därför det är en spiral. Du ska alltså skruva, inte trycka. Då får vi in den sådär någonting. Så, voilà. Och då ska vi rigga den med en stinger. Och i det här fallet så är det en hemmagjord stinger bara. Och då behöver vi en sån här, en fjäderingstång. Och det kan du köpa i ja, vilken fiskebutik som helst. Då tar du och öppnar så. Och sen tar du pingkärden och trycker in öppnar. Fjäderringen och skruva på den. Lite lätt så. Så där. Så då hänger den där. Sedan tar vi en spike och trycker in i magen här. Så. Och sen tar vi nästa spike här. Lite längre ner och då hänger den så. Och vissa gillar att fiska så här. Men när jag fiskar, då gillar jag att stoppa in kroken i magen på fisken. Jag vet inte, eller på pigshaden, men ja, jag tycker det är bättre så. Så här har vi en shallow-riggad pigshad-laban som går supergrunt. Du kan fiska den, ja, jag vet inte hur grunt, en halv meter kanske. Ja, så nu går vi och fiskar lite. Oh. Snyggt. Oh, fan, vi ska ju hem nu. Filma. Ja, filma fullt. Fisk! Vi skulle precis gå hem. Ja, vi skulle precis hem. Det kan inte vara där. Fan, här ute också på alla ställen. Ja, alla. Mitt ute i sjön. Vi skulle bara stanna bara för att vi ville kasta lite. Vi skulle bara stanna på hemvägen och dra lite kast. Det kommer en stor jävla sten här. Oh. Det är precis bredvid sten här, vi ska kasta här. Gött.
strömmarna. Får du posera med den. Snyggt, snyggt. Och lite igen då. Ja, väldigt lite men ändå. Fisk är fisk. Fisk är fisk när vi skulle gå hem. Fan också. Ja. Det där var oväntat. Ja. Jag sa ju det var bra bete, eller hur? Ja. Ripshad curly typ mörkfärg. Så, ska vi få. Fan också. Och den. Bra.